Hej och välkomna till uppvärmning med Widman. Kriteriehelgen är tillryggalagd och vi hade, tycker jag, två värdiga vinnare i de två huvudlöpningarna. Svenskt Travkriterium Pato och i Oaks där Vincent vann på ett mycket övertygande sätt. Toppsport fick vi se, det hade vi förväntat oss. Fortsatt bra sport måste jag säga. Jag blir lika förvånad varje gång man slår upp programmet i Sovalla och kan konstatera att tävlingarna är högkvalitativa även om det är en dag som borde vara lite mellandag. Vi inleder med ett rikstotoförsök och flera fina hästar möter upp där. Bästa läget, favorit blir väl nummer ett Disco AE. Stefan Melanders häst som var riktigt fin barfota runt om senast då i ledningen. Nu luktar det ledning igen, men lång distans, jag är inte helt säker, även om Tersan själv är klart nöjd med det. Jag tycker det finns några riktigt starka, bra kort där bakom, framförallt bland bakspårshästarna. Global Massarin är väl den givna utmanaren. Jag var mycket imponerad av den när den vann näst senast här på Sovalla. Det är nära till galopp alltid på den dock. Jag gillar också Nio Sandman Sand och hans inställning till tävlandet. Det känns också som en häst som är klart gynnad av distansen. Alvena Pommack, Per Lennartssons häst, nummer 11. Också en häst som är högkvalitativ. Jag vågar faktiskt inte lämna någon av de här tre utanför kupongen. Jag tycker de är klart värdiga utmanare. Däremot så kanske det inte så många mer som är aktuella, utan man kanske kan låsa loppet på den kvartetten helt enkelt. Därmed vänder jag blad och går vidare till nästa avdelning där vi har en intressant comeback på segerstaplaren Joyland Park som inledde med 6 raka segrar hos Stig och Johansson. Sen var han ute i lite tuffare gäng, räckte inte riktigt till den Sovalla-serien och sen skulle han kvala till Kungakannan och gjorde han illa sig och sen har han varit borta efter det. Nu säkert väl förberedd inför comebacken och intressant, men bakifrån alltid tufft. Han har faktiskt kanske gjort sina bästa lopp där framme och det kan fattas lite grann. Jag är nog inne på att T-Walls Damien, nummer 3, kan vara en vinnare i loppet. Speciellt eftersom det luktar ledning för den hästen. Sist blev det galopp när Svanstedt testade. Han har övertygat väldeliga i starterna innan och jag tycker alltså att det här är en riktigt bra häst. Och i ledningen tror jag han kan vara svårtuggad. Så att det här är i alla fall för mig ett alternativ till singelsträck i det här inledande läget. Även om jag har full respekt för 12 Joyland Park. Men han lär ju bli också en väldigt stor favorit som det känns här på förhand. Sen kanske lite tunnare där bakom. Så att två hästar utmärker sig i den andra avdelningen för mig i alla fall i förhandsnacket. Vidare till den tredje avdelningen då. Där vi väntar fortfarande på första segern på nummer 2 Amadeus Star. Hästen ser ut som en vinnare. Han ser mäktig, han ser rejäl ut. Men har fortfarande inte fått vinna lopp här i Sverige. Efter 2 riktiga toppinsatser tycker jag. Jorma Kontio sitter upp idag. Det här känns som att det är en häst som kan passa bra för Jorma. Han är lite segstark, rejäl i typen. Sådana där som Jorma är så duktig på att jobba in hela vägen. Så att sköter han sig så kan det här vara faktiskt det andra tänkbara singelsträckförslaget. Jag är inte så här jätteimponerad av någon av de andra, även om det är ett hyggligt gäng där bakom. Walk to Remember har visat gott kunnande. Ingo Rolsen, sån där som jag gillar, och Hugo Celeber också riktigt bra senast. Men alla från tillägg, värst på startfållan är ju T-Rex Karsk nummer 6, Åke Svanstedt. Men som sagt, Amadeus Star, han står på tur för att vinna. Om Jorma Conte så känns det som ett extra plus för mig. Sen fram till den fjärde avdelningen och då snackar vi ett storlopp med tillägg. Bästa hästen, också här, samma konstellation som föregående lopp. Jorma Conte, Timo Nurmos, nu nummer 6, Anna Sisu. Passande förutsättningar den här gången, speciellt om man når ledningen. Hon har ju vunnit 3 av de 4 sista starterna. Hon var lite hetsig när det var bilstart näst senast när hon kördes tufft från början. Volt tror jag är en fördel för henne, det visar hon inte minst senast. Hon är rejäl. Men det finns ändå några som jag tycker kan vara intressanta utmaningar. Framförallt ett Limpalema i spetsstriden. Jag tror dock kanske att det ändå är svårt att nå hela vägen. Bäst emot för mig nummer 4, Fran Ebo. Var ute och provade mot Oak senast, räckte inte till där. Hon har övertygat annars väldeliga i starten här för Lennartsson mot tuffare. Och
Första utmanare givetvis Hyperkapable, nummer 13 Miss Wallstar. Det här är en mycket fin häst när hon funkar fullt ut och kan spela ut sin speed. Men det är ett storlopp, det kan vara andra som lurar i vassen. I den fjärde avdelningen garderar vi. Och så fortsätter vi alldeles strax med dagens dubbel. Då rullar vi vidare med dagens dubbel och två fina lopp här också. I första avdelningen motiverar favorittycken nummer 1 Caddy Comete. Han var lite bortglömd senast, trodde på han en hel del då. Då blev han fast med sparade krafter efter att Jorma hade valt att släppa ledningen. Värsta motbudet i spetskörningen nummer 2 Saptos Hoyt. Men jag tror det är väldigt bra för Caddy Comete att ha den där direkt utanför sig. De håller den ifrån sig, Saptos Hoyt, även om han är väl så snabb ut. Och jag tror Thomas Jonsson in mot första sväng är intresserad av att kliva ner ryggledan. Och där ska han ha plats för att finns det nog ingen som kan vara med riktigt där och utmana. Då är mycket vunnet. Blir det körning? Ja, då öppnas loppet upp rejält och det är många med chans. Wood Ladej, forna sprintermästa tvåan, var ju, fick ta första segern på mycket länge senast. Åker låter ju allt mer uppåt på den hästen. Den är givetvis aktuell. 9 Novell Pelle, mycket fin senast. Barfota runt om då. Även om det är tuffare passande smygläge på den. Saptos Hoyt nämnde jag tidigare. Redan hästen har varit riktigt bra när den har funkat fullt ut. 8 Le Cannibal lite bortlottad, men har ju varit ute betydligt tuffare i gängen det här. Och blir det bara lite körning så kan han vara med och strida långt fram tycker jag. Men som sagt, fördel på läget på ett Caddy Comete. Men han får inte vara dålig på något vis och det får inte bli för tuff körning mot honom i ledningen den här gången. Då är han sårbar. Den avslutar med 4-årsserien. De loppen är alltid mycket fina. Favorit, ja, Check is back kanske från läget den här gången. Har dock inte vunnit på länge och kan, ja, man kan inte singla honom i alla fall inte jag. Jag tycker det finns intressanta motbud. Mycket intressant den finska stoet She Loves You FI som var mycket övertygande i senaste starten med vinsten där. Det låter uppåt, men Märra mot Tingsta normalt sett tufft. En tuff hängst, det är Åke Sonstedt 10 Classic Sun. Jag tycker den har varit riktigt bra och inte riktigt fått utdelning till sitt kunnande, men visade uppåt form senast. Den kanske till och med blir en första häst för mig i det här loppet. I'll Stand, mycket övertygande vid segern senast. Då dock bara mot ston och fortsatt dåligt läge. Haraldinho får vi inte glömma bort, som senast var med i Svensk Travderby. Man säger dock att han har pausat lite efter det man siktar mot brittiska och det kan fattas lite grann. Men jag tror i alla fall att den är starkast ur Melanders trio i det här loppet. Han har ju 3 hästar med, Haraldinho. Ja, lite svårbönt det här sista loppet tycker jag. Då är det inte någon så här häst med riktig knallform, knallläge. Utan här bör man gardera en hel del. Så ser mina förhandsfunderingar ut inför veckans V64. Och ni följer givetvis med värmningarna. Numera finns de ju också här på Sovallas hemsida, sovalla.se. Ni går in på Superlive inför Valla. På återhörande nästa onsdag och tack för denna gång.